Har du fått mig att tappa huvudet igen? Mm. Men vilken man kan motstå en sån här liten läcker bit? Mm. Oh, Rothbard. Ja. Carrie, åk nu in till stan och skaffa mig en sån där mobil då, va? Mm. Så tar jag hand om Sigison och stoppar in den i grillen. Mm. Du har väl plockat den? But of course, direktören. Ja, det är bra. När du är tillbaka blir det lunch. Mm. Här är bilnycklarna, va? Fy fan!
sitter du här alldeles ensam? Ja. Oj då. Och var har du Karl någonstans då? Om ni intresseras så var han tvungen att gå hem. Hans pappa ringde. Ja, men det var väl synd. Han kunde ju ha ätit lunch med oss. Ja? Tänk, ni två är helt oskiljaktiga. Är det inte något speciellt mellan två män, va? Jag menar en alldeles speciell känsla som bara kan finnas mellan män. Tycker inte du det? Jag vet inte. Kanske det. Ja, jag förstår precis hur ni två känner. Tänk, när jag var i samma ålder så hade jag också en mycket nära vän. Vi var alltid tillsammans och det var en alldeles unik känsla mellan oss. Har inte ni två också känt så? Du, vad har du gjort av morsan? Katarina, ja det var så sant. Eftersom lunchen blev så pass försenad och du tog med en sån härlig läckerbit till fågel så beslöt vi oss för att bjuda hit lite vänner i eftermiddag. Din mor har säkert hållit på att ringa runt och hört vilka som kan komma. Och Carrie då? Hon har åkt ner till stan för att göra några ärenden åt mig. Men du, kom så går vi tillbaka och förbereder. Du vet, det är mycket att greja med.